Ja, tjena Janne. Nu är snart första rundan på Evin gjord här. Det är bara Lars och Dan kvar. Har du att säga om dagen så här långt? Det har riktigt bra. 4x21, de första fyra på herrarna. Och 19 på Fredrik. Larsa har två banor kvar, men han har 3-2 år, så att det kan bli en 21 till. Mm. Och damerna? Riktigt bra. Dan har inte visat något heller. Så att det är... Och damerna då, på filten? Ja, Janne började lite tungt, 37. Men sen så har vi spelat riktigt bra där också. Mm. Det var 25 på Mariel. 25 på Mariel och 29 på Frida. Så att vi är grymt bra med. Ja. Hur känns det för dig nu då, mitt upp i det? Det är bara att tuffa på. Vi gör vad vi kan. Så det är inte så mycket fokus på de andra just nu. Utan vi ser till att pusha oss själv. Vad är din uppgift nu mest? Vad är det mest, eller vad gör du oftast nu? Så är det dags. Nu springer jag mest runt och försöker vara en lugnande faktor, tror jag. Fast jag vet inte om det hjälper. Jag är nog mest nervös av alla. Ja, vi återkommer i denna fråga. Ja, bra. Hej. Tack.